Detta foto kommer från Uppsala lantbrukshögskola studentkårs ULS arkiv som finns på SLUs centralarkiv i Ultuna. Det föreställer en grupp damer som flankerar en bonad med Sveriges landskapsvapen med ULS fana i mitten. Bonaden är gjord av Paula Westerlund som sitter i mitten till vänster och den skänktes till studentkåren på Luciabalen 1945. De övriga damerna på bilden omtalas endast som studentfruar. Aron Westerlund, Paulas make, var professor vid Lantbrukshögskolan. Han började sin bana i Lund där han förutom studierna var med i uruppsättningen av det klassiska spexet Uarda på Lundakarnevalen 1908. Paula och Aron gifte sig 1918. Till Lantbrukshögskolan i Uppsala kom de vid dess bildande 1932. Han var en uppskattad föreläsare och blev den första professorn i husdjurens anatomi och fysiologi, men han har gjort sin främsta gärning som kårens inspektor 1934-1949. Som inspektorspar var Westerlunds mycket uppskattade och man säger att de hade stor omsorg om kåren, men att kåren även återgäldade den. Ett tecken på denna omsorg är bland annat att han gick till jordbruksministern för att påtala och driva igenom rätten för studenterna på Ultuna att bära sina studentmössor. I sin dagbok, där han alltid kallar Paula för Pi, står följande att läsa om bonaden den 15 december 1945. I bil till Ultuna klockan 6.20, starkt försenade, med ringutdelning och Luciabal samt invigning av Pis matta. Sopé, dans, Lucia, åter hemma klockan 1.05 med brudpar i bilen. Vilka är då studentfruarna? Möjligen är de så kallade syltapigor. Restaurangen på Ultuna hette och heter fortfarande Syltan. Till denna kom praktikanter, syltapigor, från fackskolan för huslig ekonomi och de gifte sig ofta med agronomstudenterna vilket gjorde att de tillsammans utgjorde attraktiv arbetskraft i stora lantbrukshushåll. ULS bildades 1868 under tiden för SLUs föregångare, Lantbruksinstitutet, som slog upp sina portar 1849. Redan under kårens tidigaste historia skapas traditioner som till viss del finns kvar än idag. Att studenterna på Ultuna skapade sina egna traditioner kommer sig bland annat av att Lantbruksinstitutet och senare Lantbrukshögskolan låg lite avsides. Men även för att studentnationerna inne i Uppsala genom kårordförande Gösta Knutsson motarbetade att Lantbrukshögskolans studenter skulle få gå med i nationerna. En av traditionerna man hade var att med kanon skjuta salut för den första ångbåten som på våren stävade upp för Fyrisån. En annan kämpalekade den 1 maj. Ytterligare en tradition är att man varje år inledde terminen med småttingveckan där de nya studenterna invigs i seder och bruk. I slutet av veckan upptas man sedan som fullvärdig kårmedlem. Tidigare så döptes även de nya studenterna och fick då kårnamn baserat på information man haft om studenten sedan tidigare eller det intryck man gett under veckan. Numera börjar så många agronomstudenter varje år att denna tradition är svår att upprätthålla, men de som innehar styrelseposter i ULS får fortfarande kornamn. Aron Westerlund fick kornamnet Budda av studenterna då han var ganska rundhylt och vis. Efter Arons död 1972 och Paulas 1974 donerade makarna sitt hus i Båstad till studentkåren och det är fortfarande i kårens ägo. Deras samlade arkiv med dagböcker, föreläsningar och annat förvaras i ULS samlingar i centralarkivet. Makarna är begravda
i Ultuna studentkårs grav på Hammarby kyrkogård i Dag Hammarskjölds väg.